Mitt upp. Stopp. Nu är vi redo för påsk. Woho! Kolla, vem som redan hittat sitt påskägg? Nej, men jag har inte gömt något påskägg. Ja, eller hur? Men jag har inte gömt ett påskägg sedan 97 kanske. Ja, det blir ju så dålig stämning för att du aldrig hittat ditt. Well, detta året inte desto snabbare. Nice! Jag skulle inte äta den där om jag... Du bara avvis för att du fick några... pengar! Påskabang!